ska berätta för dig, fader. Du förstår, när vi var små hade vi gemenskap, sammanhållning. Samtidigt var vi ju som pojkar där. Redan som små kämpade vi om makten över vår förort. Vi var tuffa små pojkar. När vår generation växte upp så tyckte vi de äldre var veka som inte gick emot ens gängen som styrde orten. Vår generation tänkte inte huka för några som inte kom härifrån. Och vi kastade ut ens gängen och tog makten. Med detta lärde vi oss att så fort du har makt så vill andra ta den ifrån dig. Sådana som tidigare varit vänner försökte nu döda dig. Man var tvungen att hämnas. De jävlarna har dödat Shoe. Var? När? Idag. Framför skogen. Borta var all gemenskap och sammanhållning. Och hämnden födde mer hämnd. Lyssna på mig och lyssna noga, din lilla horunge. Jag kommer sätta en fucking kula i dig. Jag kommer döda alla. Alla. Och hämnden blev värre och värre. Var är Hanna här? Nej, det är Billy Bash. En som tar säkert 140 i mig. Jag undrar hur du ser ut sån som det. Kom igen, vi försöker kolla matchen. Det är man ska köpas. Mm.